Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt av Annikas liv mitt i senhösten. Träden varit lite konstiga här och det beror på att jag försökt blanda vinter och... Oh, hjälp, vad händer här borta? Jag har försökt blanda vinter och höst på ett sätt så att jag vill ha kala träd och inte snö på marken. Det gick inte sådär jättebra. Det blev lite konstigt, men det blir bara i det här avsnittet. Okej. Okay. Sen blir det vinter. Så det är frosten som håller på att komma, förstår ni. Här är det tydligen en vampyr. Vem är det här? Daichi Okada. Daichi Okada. Ja, jag vet inte. En annan grej som jag har glömt att göra nu de senaste avsnitten. Det är att jag har inte dragit pengarna Annika och åkt hit och dit. Och jag har tänkt så här, eftersom jag glömmer det hela tiden. Så tar jag faktiskt och avskaffar den regeln för att den är bara jobbig. Alltså de här har jag haft juldekorationer hela året. Snart är det dags igen. Och det kommer vara tillräckligt svårt att betala tillbaka det här lånet. Och apropå lånet så har vi inte fixat det förrän på lördagen. Och den här gången har jag skött mig ju så att jag inte har ändrat procentsatsen. För då gör man nämligen så här att när man ser att det har blivit söndag och ska fixa det här. Då går man och kollar vad man har för relation med den här personen först. Och här kan vi se att de är goda vänner. Och det betyder att det inte bara ska sänkas för att de är vänner till 5%. Utan det ska sänkas faktiskt ända ner till 1%. Så det blir ju lite skönt här för Annika. Så det... Då sänker vi till 1% och då kommer vi alltså bara höja det här 1% nu. Så nu blir det lite lättare att hantera det här. Kalkylatorn gör jag här i bakgrunden. Så, gånger 1,01. 61 554 simoleons blir det då. Och så måste vi komma ihåg och skriva här att jag har fixat det här på söndagen. För annars kommer jag göra det här en gång till på lördagen. Och det är inte bra. Så nu ökar lånet inte lika mycket här. Men Annika ska gå och lägga sig för att hon är fruktansvärt trött. Efter alla drogaffärer som hon har hållit på med. Annika är tydligen jätteledsen. Ja, just det. Annika är ju... Hon lider av anlag för alkoholism. Har jag kommit fram till. Att hon fick ju inte alkoholism bara så här plopp. Utan det visade sig när hon var typ 8 att hon har anlag för det. Så därför kommer hon gå och ta en liten drink innan hon går och lägger sig. Då gör hon sin favoritdrink. MC Command Center ska förresten ha en inställning. Men hur man gör det. För att välja favoritdrink. Men jag kommer inte ihåg vad den skulle vara. Så visste du inte det? Det kan man googla på en annan gång. Så Annika får fortsätta dricka sina öl eller vad det är. Eapa är hennes favorit. Då blir hon naturligtvis kissnödig. Om jag kommer på någon gång hur man gör så borde jag göra så att man blir törstig lite oftare. Om man har det här alkoholismdraget som hon har, här kan man se. Alcoholic. Ja. Jag är ingen expert på att göra egenskaper. Just det, i förra avsnittet så kom vi faktiskt fram till, eller var det förra, att de här stackars simmarna, de fyller ju faktiskt snart år, om 2 dagar. Nicole har 4 dagar kvar, men står där på toaletten och dricker öl, Annika. Ja, det låter vettigt, sen får du gå och lägga dig, bara gå och krascha. Så det tycker jag blir bra. Så att då måste vi fixa en fest idag, men det blir inte förrän nästa avsnitt. Och det här avsnittet som... Oj. Det var problematiskt det var att gå igenom den där potten. Gå inte igenom potten, gå runt potten liksom. Det här avsnittet är ju schemalagt att komma ut samma dag som Sims 4 katter och hundar. Så antagligen sitter ni och tittar på det här långt efter att det släpptes. Eftersom ni var upptagna att spela katter och hundar, eller? Och jag kommer inte kunna släppa en katter och hundar video samma dag som det släpps ändå. För att jag måste ju spela in den först och sen redigera den. Så ja, och... Avsnitt efter det här kommer också vara förinspelat för innan katter och hundar. För att annars så hinner jag inte schemalägga det i god tid innan det ska släppas. Och jag vill ju ha dem schemalagda, annars så blir jag stressad. Och det är inte bara att jag säger att jag blir stressad, utan det är liksom...
det är på riktigt att jag blir stressad. Jag får stressproblem. Så att det är därför jag håller på och förinspelar så här. Så att era önskemål, det tar lite tid innan jag kan tillgodogöra dem. Men jag lyssnar ändå på allting ni skriver. Och om ni vill att jag ska göra någonting så brukar jag i alla fall försöka tillgodogöra det i någon video. För att det är så himla roligt att få förslag och så, tycker jag. Men ja, det händer ju att jag inte tycker att det passar eller att jag inte känner för eller sådär också. Jag vill ju bara göra saker som jag tycker är roliga. För annars så blir det inte kul för er att titta på. Det är jag ganska säker på. Alltså det är mitt i natten. Klockan är 3:30 är den faktiskt. Och Lilan bara, jag ska berätta en saga för Nicole. Ska jag göra? Du! Jag kom just på. Alltså Ottilia och Ophelia. Som, de har ju bara legat snällt i sitt mörka rum hela tiden sedan de föddes. Men de kommer ju bli småbarn i det här avsnittet. Tjoho! Så att vi kanske kan ha en liten sammankomst här. Men vi behöver inte ha någon fest. För det har inte Annika och Lilan råd med. För de har inga pengar. Men de kan ju bjuda in folk. Ska vi se. Oj, vad händer här nu då? Ah! Magdalena Sundin would like to come over to buy some amfetamine. Is that okay? Ja, och då sa jag att vi ska ju alltid trycka okej. Okay, men Magdalena är ju Annikas syster, så hon kommer ju inte att låtsas om att hon säljer någonting, utan det här var bara en artighetsvisit, låtsas vi som. Oj, fast jag skulle ha tryckt nej, för att hallå, hon sitter ju i fängelse, hon kan inte få komma hit, men hon är väl på permis då? Okej, vi säger att hon är på permis, det är lite så himla jätteskumt. Men Magdalena har ju suttit i fängelset ganska länge nu, tycker jag i alla fall. Så att hon kanske, de kanske börjar rucka lite på reglerna. Varför gör mina simmar så här hela tiden? De står och pratar genom dörren. Jag släpper inte in den där brottslingen, Annika. Man vet aldrig vad hon tar sig till. Ska vi ha någon regel så att man måste prata med dem tillräckligt mycket? Eller när de har kommit över så här? För vi ska inte sälja någonting till henne i alla fall. Ja, jag vet inte. Men Annika känner att det var kul att hennes syster kom och hälsa på lite grann. Men sen så tror jag att det var allt. Tror jag faktiskt. Så då, jag har lärt mig att om man tar just go away utropstecken så är det inte en otrevlig handling, utan då går de bara. Tänk att jag aldrig har vetat det. Det tycker jag är fascinerande. Nej, men nu får vi snabbt spola lite tills hon vaknar här, för att det här är ju... Eller, ja. Eller tills att det händer någonting. Sov nu. Vilken tid det tar. Ja, nu ringde det igen. Faith Spök is wondering if I want to meet her someplace. Museumet på Dumbo. Okej. Okay. Alltså jag är alltid så här, jag måste tänka efter om jag vill. Och sen så kom jag på i sista stund att ja, Annika kommer ju alltid att säga ja. För att hon är ju rädd att gå miste om någonting roligt. Det är ju den egenskapen hon har. Det är därför hon har risk att bli alkoholist, för att hon liksom vill vara med överallt och aldrig missa något så roligt, och hon vill testa allting, och därför är det också grymt riskabelt att hon håller på att sälja droger nu, för hon går runt med droger som hon aldrig har testat. Och alltså, ja, men ni kan ju dra era slutsatser själva, att det finns ju risk att hon får för sig att hon ska testa det. Men jag säger i alla fall nej än så länge. Vi får se vad som händer. Men jag tycker inte att Annika ska göra det. Det, alltså, no. Men, ja, en annan grej jag tänkte säga var ju så här att när Sims 4 katter och hundar kommer ut snart, om ett tag, och när jag kan spela in en video efter att det har kommit, så känner jag verkligen att Annika kommer att vilja skaffa ett husdjur. Och jag tror, alltså jag är en kattmänniska, men jag tror att Annika är en hundmänniska. Jag har typ visualiserat en hund som jag tycker att de ska skaffa. Men jag vet inte riktigt hur det ska gå till, för de har ju aldrig några pengar. Så kanske att... Ja, men hon kanske hittar någon herrelös hund eller någonting. Eller om man kan adoptera av ren barmhärtighet. Eller, jag vet inte hur det kommer funka. Så att vi får se hur det går helt enkelt. Men jag vill i alla fall att hon ska skaffa en hund, för jag tycker att det vore bra för barna också och sådär. Men nu har jag vi här och hälsar på Faith, som gärna ville träffas på... Ja, där är ju ett museum, fast det är ju kyrkan. Men det finns ju inte kyrkor i det här spelet, för att vi måste vara fria från religion och så här.
Men jag som inte är speciellt religiös av mig alls överhuvudtaget. Jag hamnar ju ändå i kyrkan då och då för att folk runt mig är såna som gärna vill gå till kyrkan. Så ja, nu gjorde de sådär. Ibland så gör Simon såhär mot mig, jag tycker det är taskigt. De bara, okej, jag kan hänga med dig ett tag. Det var förresten jag som bjöd hit dig, men nu drar jag. Vadå liksom? Jaha, nej men då om vi ändå är här. Annika konkar ju runt på, nu fick inte Annika sova förresten så som hon ville, men hon vart ju ganska pigg i alla fall. Hon känner sig lite lortig och hungrig, men som sagt, när vi nu ändå är här. Ska vi försöka sälja till den här personen som råkar stå här? Det är en vuxen, så det skulle kunna vara en polis, man vet inte. Ska man chansa eller ska man inte chansa? Jag vet inte. Är det någon som bor i närheten här som Annika känner? Det vore ju bättre. Theon kanske behöver påfyllning till exempel. Borde inte han här någonstans? Så nu är mitt te slut så ni vet. Var är Theon då? Han är kvar på restaurangen såklart. Yes, of course. Jag vill inte åka dit. Men om vi tar med oss Theon och åker hem till honom, var är han någonstans? Som sagt, en sökruta där vore ju lite trevligt. Men, och sen också en grej som jag tycker verkar hända här. Det är ju att Annika ska träffa Theon igen nu. Och de har varit lite så här flörtiga med varandra. Vad är det om? Ja, just det, hans något sparsmakade hus här. Eller sparsmakat möblerat är det i alla fall. Ja, han vill ju tydligen köpa lite drugs. Lite droger kan han vilja ha. Varsågod. Alltså jag kom på att jag måste nog ta lite bilder på sånt här. Ibland tar jag jättemycket bilder, ibland tar jag nästan inga alls. Så där, ja, nu har vi lite pengar. Kan vi lära känna honom. Vi kan kolla, alltså han är väl fortfarande arbetslös? Jajamän. Det var den där symbolen som är för unemployed. Jag tror att jag tyckte att den var ganska lik symbolen för att man inte vet vad de har för karriär. Men kanske att hans hem, vad heter det, roommate? Nej, han verkar inte vara här. Vad konstigt. Jag tänkte han kanske också vill köpa. Men vi kan inte bara komma hit och sälja droger och sen gå igen. Eller ja, det kan vi väl. Men gud vad hon är ledsen. Vi får försöka muntra upp henne med ännu mer dricka. Make drinks for everyone. Kostar det pengar tro? Ja, det gör det såklart. I så fall så ska vi ha det billigaste som kan vara sådär. Den Juice on the Rocks står det. Och det skulle ju kunna vara alkoholfritt, men det är det inte. Säger jag. Inte när Annika gör den i alla fall. Vad gör du Annika? Nej. Åh nej. Allt som har drabbat dig Annika. Åh vad det är jobbigt att göra drinkar. Om jag är här tillräckligt länge, då kommer ju Theon vilja köpa igen. För att han vill ju inte köpa nu, för han har ju precis köpt. Men efter ett tag så vill de köpa igen. Och det är den enda begränsningen jag tänker lägga in, för annars blir det jobbigt. Vad är det här? Hon vill kyssa Liland nu. Jag tror inte hon är sjuk längre, så vi trycker bort den där. Men hon vill bli bättre på mixology. Oj. Jesus Sundin would like to come over to buy some amphetamine. Jaha, okej. Okay. Honom är vi också släkt med, eller syskon med, så att, vad gör du Annika? Oj då. Så att vi kommer inte kunna sälja till honom. Det vore ju trevligt ifall det var någon som ringde som vi faktiskt kunde sälja till. Men jag tror att vi i alla fall behöver, ja just det, de kommer bara in för då blir de en del av gruppen. Hon kan ju give parenting tips, ja. Jättebra idé Annika, för att Jesus vet säkert inte hur man uppfostrar barn. Han har ju bara 3 vuxna barn vid det här laget. Och du vet säkert hur det är att ha det. Bättre än han. I don't know. Vad gör du? Varför står du där? Är det inget staket här? Tydligen inte. Vart tog hennes drink vägen då? Om jag får fråga. Vad är det här? Upgrade parts. De kan vi sälja. Det är fullt tillåtet. Sen tror jag, vi gör faktiskt så här, vi säljer den här skattkartan. För att, ja men så gör vi bara. Vi behöver massor med pengar och i det här avsnittet så tror jag att vi säljer väl allting. Och sen så får vi försöka betala tillbaka till Bessie, men vi får också, måste köpa nytt. Jag tänker så här, man kanske köper 2 nya eller någonting.
Och sen betala tillbaka resten av pengarna. Så förhoppningsvis kanske det minskar lite. Här i drickan, prick den. Så. Men kan vi... Kan du så här, borsta tänder eller någonting? Nej, de har inget handfat. Så det går inte. Har de inget handfat? Nej, nej. Men Annika, du kan låna badkaret. Det är en bra idé. Man går hem till folk och lånar badkaret. Gud, vilken intressant diskussion det här ser ut att vara. Jesus håller på och babblar om sophämtning och annat tråkigt. Annika bara, ja, sånt måste man väl också tänka på, antar jag. Nej. Vi gör så här. Annika åker hem igen. Nu har hon har gjort sitt business här. Det var inte mitt fel att man var tvungen att åka iväg. Vi ska ju ha en träff. Eller liksom en sammankomst, en bjudning kan man säga. För att Ofelia och Tilia ska få bli småbarn så de kan leka med Nicole så att hon får lite roligt. Då tar vi inte med sånt. Varför finns det ingen släktknapp här? Det borde det göra. För nu tänker jag, vi tar hem så mycket släktingar som vi orkar. Meira har ju nu fullfört sitt könsbyte och heter nu Mario, eller Mario. Det beror på hur man vill uttala det. Men jag måste välja bort någon om jag ska kunna välja hem. Och det tycker jag, det är Mario. Så, by the way så har jag ett nytt tangentbord eftersom jag spillde vatten på det förra. Och det här tangentbordet är nytt, vilket jag vet inte om jag någonsin har haft ett nytt tangentbord faktiskt. Jag brukar alltid ta så gamla bortslängda av någon annan tangentbord. Och det här är alltså nytt, men det var en billig variant för jag tyckte inte att det var så viktigt med tangentbord. Men det är i alla fall tystare än det förra. Så det är ju bra. Oj, vem är alla de här människorna? Men nu ska vi bjuda in. Jag tänkte så här, man kan bjuda hit några också kanske som inte är här. Michonne till exempel kanske vill komma hit när barnen blir stora. Ja. Jag orkar inte leta, men vi bjuder hit Michon också, för det kändes logiskt. Gud vad konstigt det vart med träden. Ja. Eller det, fast det vart lite coolt också. Anyways. Sen så tycker jag, då får Annika bjuda på massor med fin mat faktiskt. Hon har ju ingen gourmet, men tempura, det är bra barnmat. Eller, ja. Men caprese, det är fint. Party size. Så, det kan hon göra. Så kan alla äta och ha det trevligt. Måste jag bjuda in dem eller kommer de gå in av sig själva? Kan jag undra. Det är kul att det fortfarande håller på så här revoke apartment key. De bor inte ens i en lägenhet. Gäller det även till huset? Och i så fall, varför heter det apartment key? I don't know, varför heter det inte hemnyckel? Varför är det ingen som har tömt den här gamla kaffepannan? Så många frågor! Ajajaj. Här står Annika i sitt högteknologiska kök som hon hade kunnat spara in lite på. Kan man känna så här i efterhand så hade hon inte behövt ha ett så här jättestort lån till Bessie. Ja, men vad gör man? Och hur länge ska hon vara så här ledsen egentligen? Ja, 2 timmar är det kvar på den där grejen. Jag vet inte, det är bäst att hon har en annan känsla på lut då. Det är så himla stökigt här, varför är det ingen som städar för? Så konstigt. Vi ska Nej! Åh oh, nej, jag skulle ju trycka jobba hemifrån. Ah! Men nu... Jaha. Okej. Då går Annika till jobbet då. Det var väl lite tokigt. Vi ska ta call till Mila i alla fall. Då antar jag att hon måste gå snart eftersom det ringde. Vi ska definitivt jobba hemifrån, så tryckte på den andra knappen. Och det finns ju inget sätt att ändra sig. Ja, nej. Ja, precis. Hon börjar ju jobbet snart då. Det kommer ju gå jättebra. Hon är ju på jättefantastiskt, underbart humör. Ah, ja. Vad gör man? Innan Annika går till jobbet så tycker jag att hon ska ta och... Oj, men fast hon kan ta show off to. Det tycker jag var fint. Det måste hon göra. Show off to... Och till vem? Till Jesus. Och då är det Ofelia som föddes först. Och sen Ottilia som föddes strax därefter. Hur länge ska det här pågå? Vad gör du för något? Nu får vi se till att hon inte går till jobbet här innan jag är klar. Med saker och ting. Hon kunde ju ha duschat, men nej. Det kunde hon inte. För det var för mycket att göra. Sluta prata och börja göra. Hej Nicole. Hon bara, vilken fin säng. Ja just det, vi måste köpa en till säng. Vi har ju inte pengar till det, tror jag.
Hej Annika, it's Bessie. Do you want to hang out tonight? Och alltså, det är inte kväll nu. Åker hon direkt nu? Hon ska ju till jobbet. Hon skulle ju fixa sina unga. Vi har ju precis bjudit in folk. Vad dåligt det går för mig när jag ska fixa grejer. Här försöker man ha en liten trevlig sammankomst. Och så bara ringer maffialedaren och bara... Eller ja, maffia. Ja, förstör. Ja, men är det någon man inte kan säga nej till så är det väl i alla fall Bessie. Nu ska vi inte betala tillbaka till henne för det är mitt på dagen. Men det vi kan göra det är ju att använda de pengarna vi har till att... jag blir alltid förvirrad att det står speed istället för amfetamin, så jag vet inte vilket som är vilket. Vi kan köpa mer lågkvalitetsvaror av henne så vi har mycket att sälja. För jag tror att man tjänar lika mycket per såld påse oavsett vad man säljer. Och då är det ju bättre att ha många liksom. Men det blir ju väldigt drygt att hålla på. Jag får tänka lite på det nu. För nu köper vi de här för 45 simoleon. Sen säljer vi dem för någonting annat. Och jag har inte ens tänkt på vad vi säljer dem för. Men sådär, nu har vi inte råd med fler. Så det är bra. Ja, hej Bessie. När kom vi hit nu då? Ja, jag ska kolla det lite snabbt. Ja, nej just det, så här. Hon kom hit 5:05. Men det spelar ingen roll. För att det är en sak som gör att man inte behöver stanna, tror jag. Och det är för att man, om man börjar jobbet, då får man faktiskt... säga vänligt men bestämt. Hej, jag ska jobba nu. Så att jag måste faktiskt gå. Vad gör du nu då? Ja, hon går till jobbet. Fast det är liksom... Alltså jag vet inte om reglerna borde vara så här. Men nu vill jag att det ska vara så. För att om jag väntar 2 timmar efter att jobbet har börjat. Liksom, då vet jag inte om man ens får gå dit. Och det skulle ju inte vara så bra. Tänker jag. Liland får väl ta hand om hela den här sammankomsten och se om alla folket är kvar nu när Annika bara drog. Så de kanske också bara, ja nej men då ska vi börja röra på oss. Ni vet hur det brukar bli. Det är en massa folk hemma hos en och man har trevligt så här. Då hade ju de precis kommit ju för sig men... och sen helt plötsligt så här, typ 10:00 på kvällen när man har fest så bara, nej men jag ska gå nu, säger en person. Bara för, och den hade en riktig orsak, till exempel att den... Ja, men, ja, inte vet jag, att den sista tåget hem går eller någonting. Och då börjar så här alla andra bara, nej jag måste också gå nu. Man bara, nej det måste du inte. Så, nu har jag köat upp att Liland kommer att åldra de här. Men eftersom Annika inte är här så får jag inte styra någonting. Men jag vill ju liksom kika vad de gör ändå. Vi ser vad som händer. Och Magdalena har sent Ophelia gift, looked for it. Arriving in the mail soon. Ja, ah, just det, vi måste ju... Ja, ah, vi måste ju slumpa här. 8 olika möjligheter finns det. Och som ni eventuellt vet, om ni har tittat på mina tidiga videor så går jag till random.org för att där får man enkelt slumpa ett tal mellan 2 tal som man vill ha. Jag kan tala om att det blev 8. Vad är det då? 8 är independent. These toddlers love their freedom and don't like to take orders from caregivers. They gain extra skill when they are left alone and need less attention than other toddlers. Ja, det är ju bra när deras mamma far omkring som ett yrväder hela tiden. Oj, vilket kort hår hon hade. Just det. Jag kom fram till att alla Annikas barn kommer att vara svarthåriga för att hon är inte blond på riktigt liksom. Ja, det beror på hur man ser det. Jag tycker att hon är blond på riktigt. För att hennes pappa var jätteblond och hennes mamma var också blond. Så därför så tänker jag faktiskt, jag gjorde inte det på Nicole. Men på Ophelia och Ottilia så kommer jag att slumpa 50% ifall de får Annikas eller Lilans hårfärg. Så... det går jag att göra nu på för Ophelia. Ska vi se, jag skriver 1-100. Om det blir 1-50 så blir hon blond, annars svarthårig. Får vi se. Ja, det blev 7 så då blir hon blond. Vi får se om det är enäggstvillingar. Jag vet inte om det är det. Hur vet man om det är enäggstvillingar? Bara för att det är samma kön vet man inte det. Oj, vad gör du Liland? Det där ser inte bra ut. Hallå? Det verkar i alla fall gå bra för Annika på jobbet kan jag tycka. Här blev det 6. Det blev alltså vild. Oj.
Wild, spirited and full of energy. These toddlers love to explore and get energized. They earn movement skill slightly faster. They get sad if they haven't been outside in a while. Oj då. Bling, bling. Åh, oh, kolla vilken mysig frisyr hon hade. Nu ska vi se om hon blir... Får Annikas hårfärg eller Lilans hårfärg? 1-50 är Annikas hårfärg. 56, så hon blir alltså svarthårig. Eller ja, är Lilan svarthårig verkligen? Jo, det är han. Han är väldigt svarthårig. Japp, så var det med det. Vi kan ju göra så här. Äger de ingen spegel? Jo, det gör de. I Nicoles rum så finns det en spegel. Så han kan köra en... Va? You cannot do this while Sim is aging up. Jo, men hon är klar nu. Jesus, du kan inte spela gitarr. Bygg ett staket eller någonting. Ett bord. Plan outfit. Ja, anledningen till att det inte fungerar det här med hårfärgerna. Det är ju för att Annikas pappas hår var ett custom content. Och tydligen så funkade det inte riktigt med genetiken. Så att, men nu var det bara lilla Ofelia som... Jag tänker ju inte ändra på Nicoles hårfärg nu. Det är liksom too late. Egentligen så skulle jag ha slumpat lite mer här om hon blev liksom bara lite blond eller mycket blond eller sådär. Men det var ju bara 7, så det var ju liksom väldigt långt ut på skalan. Ja, men nu är det så här. Hon hade inte så mycket hår, hon inte. Men kolla. Om de här är enäggstvillingar. De är ju helt identiska i ansiktet. Men sluta titta dig omkring. Jag vill se om det rör sig. Så frågan är om jag ska göra båda de här blonda. Hur ser det ut ens om hon här är blond? Cute. Det måste vara väldigt gulligt med svart också. Ah! Men okej. Okay. Ska vi säga att de är enäggstvillingar? Jag tycker det. Och då blev båda blonda eftersom det var den första slumpningen. Ja, okej. Okay. So sue me. Jag orkar inte göra kläder nu. Jag tycker definitivt att Sims 4 är det mest oförutsägbara spelet hittills. Det händer alltid en massa grejer som jag inte alls hade räknat med. Folk ringer och jag var tvungen att åka ställen. Men jag kanske inte haft så mycket regler för mig förut i och för sig. Jag kommer ihåg att folk dog lite oförhappandes i Sims 3. När jag inte hade räknat med det. Ska vi kolla Nicoles skills? Kanske, för hon växer ju upp. Vad sa jag? Det var inte så många dagar tills hon skulle växa upp. 4 bara. Men så hon behöver ju öva sig på att tänka och gå på pottan. Så, men hon kanske redan kan. Ja, hon kan gå på pottan om hon skärper sig. Eller på att säga. Gå på dig. Så. Hur länge ska Annika jobba då? Hon ska jobba tills 8 på kvällen. Ja, Ofelia är ledsen. Och här har vi lilla Ottilia. Varför är det ingen som städar för? Och sen så, hur ska vi ha råd med en till säng då? Ja, vi kan ju sälja de här grejerna förstås. Och nej, alla barnen är ju ledsna. Jag hoppas att någon sköter om dem nu, inte jag får styra Lilan. Alltså, jag får ju det. Om jag får någon varning så kommer jag göra det. 344, vad kostar det med en sån här liten säng då? Ja, den kostar bara 200. Vilket inte är fusk eftersom en här, sån här säng också kostar 200. Okej, okay. Ska de ha likadana sängar? Jag tycker inte riktigt att de ska det. Men de får ha samma färg på stommen, så att så här får det vara faktiskt. Så. Och så har de sin leksakschosan där. Tänkte jag kanske borde ha någonting på väggen, men jag vill inte köpa mera grejer. Det här huset har inga gardiner för att jag har inte tyckt att det finns vits med det ännu. Annars så ska jag snart avsluta det här avsnittet så att det inte blir för mycket material att redigera. Vi gör så här att vi snabbspolar tills Annika kommer hem. Så får vi se hur trött hon är då och om hon kan göra någonting då. Men kolla vad som händer! Jag skulle ju snabbspola, men här händer det alldeles för mycket.
Ottilia står och tittar på Ofelia, nej på Nicole. Nu kommer jag blanda ihop alla de här ungarnas namn. Ah, inte ungar, fina barn. Ottilia står och tittar på Nicole när Nicole sitter på pottan. Och då fick hon så här, acquire the potty skill. Toilet training makes dirty diaper a thing of the past. Potty skill teaches toddlers to use the potty chair. Improve it by having an adult train the toddler. Men så hon lär sig alltså den här färdigheten bara genom att titta på Nicole. Det, kolla, hon fortsätter att lära sig här för det är grönt. Det var väl fantastiskt bra. Oh, nu måste jag så här, försöka komma ihåg. Hon var ju en vildsint liten dam. Som gärna vill, jag vet inte, hon vill gärna gå ut mycket. Och Ophelia var independent, vad heter det? Självständig. Medan Nicole är ju en liten charmer, en liten charmör. Så de är verkligen olika. Föreställer då. Vi får väl se hur mycket det märks. Jingle dilemma. Annika's power drill jingle is just about to air when she notices a women's deodorant commercial is using a very similar tune. What's worse? Worse, she can't remember whether she had heard it before or after she wrote the jingle. Oh nej, Annika can alert her client or hope that no one notices. Jag tror att hon bara, men det går nog bra. Hon är lite gambling sådär. It seems like everyone is humming Annika's tune. Or maybe it's the other one, but Annika likes to believe it's hers. Not many people are going buying drills, but the client chalks that up to a glitch in the rotor. Performance gain small. Så det gick bra det där, hör du. Oj, prank failed. The llama rampaged through the workplace, creating a huge mess and spitting in the face of Annika and all her co-workers. Oh nej, Annikas jobbperformance has decreased. Jaha, så hur går det nu då? Nej, men det går ju ganska bra. Excellent. Ja, där kom Annika hem från jobbet. Lortig och stinkande. Det gick inte så bra att hålla sig ren. Men hon har ju ett badkar där bakom. Hon kan ju hoppa ner i det. Hallå? Skinny dip. Nej, ta bara get in. Så, och hon fick en befordran. Hon blev befordrad till seriös musiker. Annika has been promoted to serious musician. She will now make an additional 11 simoleons per hour for a grand total of 78 per hour. She has also received the following bonus. 1000, oh jäklar vad mycket! Off the charge music awards fick hon också. Her next shift is Monday at 3 p.m. Just det. Så nu har hon ganska mycket i sitt stash. Och här hittar hon Liland och Bessie lite intima för min smak. Liksom, hallå, vad gör ni? Men det ser ju inte Annika, för hon är ju här borta. Alltså, på ett sätt så kan man ju tänka så här att Annika och Liland har ju ett jättebra äktenskap och så. Men det knakar lite i fogarna kan jag tycka. Oj, Nicole springer ju. Tänk vad fort det går, kolla. Oj! Ja, congratulations. Oh nej. Congrats on the big promotion, Annika. Do you want to celebrate tonight? Jaha. Men nu har jag spelat in lite för länge. Så det här får faktiskt vara slutet på det här avsnittet. Så tills nästa gång vi ses så får ni ha det jättebra. Ha det så bra så länge. Hej då!